Glimt Sports Hockey Special presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Byggakustik, Jetpack och Tingvalla Trafikskola. Efter ett landslagsuppehåll så är nu Färjestad igång med träningen igen. Närmast så väntar nu ett viktigt dubbelmöte mot Rögle. I Karlstad på fredag den 17 och i Ängelholm på lördag den 18. Alltså 6 viktiga poäng att spela om för Färjestad som jagar en direkt kvalificering till slutspelet. Du körde på bra med grabbarna ute. Ja, men det gäller att få igång dem här. De har varit lediga 2 dagar och hade lite fys före träningen och sen ett bra ispass här och alla är hemma. Så att, det känns riktigt skönt. Jag tycker det var en bra fart på träningen och bra kampmoral också. Så att, det gäller för oss att bygga upp så mycket som möjligt för de andra lagen spelar nu och vi börjar på fredag. Ha lite tur med att ni får några dagar extra där så att ni får hem landslagsspelarna lite tidigare här och hinner och ta några pass. Ja, de fick ju också ledigt igår och fick vila sig för de har ju spelat 3 matcher här under helgen och vi har varit lite lediga så att det var välbehövlig vila för dem. Och sen nu har vi 3 riktigt bra dagar med träning här för att vara redo för fredag. Ja, bror, det här är för den som gillar hockey. Det är klart att alla som gillar hockey så är det ju fantastiskt roligt. Och det är 2 jätteviktiga matcher för oss. Och vi har ju vårat mål kvar att vara topp 6. Och då gäller det att vi är på tårna här på fredag. Och sen gör en bra match på även lördag. Hur resonerar du när det gäller formationer? Jag såg att du hade ändrat lite grann. Du hade satt en Gulars bredvid Ryn och Nygård. Ja, idag var det så, men imorgon kommer det vara annorlunda. Så att vi testar oss lite här nu. Och det finns lite olika varianter, men det är ju så att vi har Alexander Johansson borta i 5 matcher. Så vi vill hitta en ny formation som fungerar och givetvis ska det också fungera för de andra formationerna. Det finns en plats ledig där i topp 16 när Alexander försvinner här. Och vi såg också då John Persson och Åslund tillsammans med Joel Eriksson. Ja, och det är sak samma där. Vi kommer testa lite annorlunda här imorgon och sen kommer vi bestämma oss. Det här är ju killar som vi har ju spelat så länge nu så att man behöver inte så länge inkörning för man ska hitta varandra. Utan vi vill se lite olika formationer nu på träning. Gick in i det här uppehållet med en kanontränare. Det kanske varit bättre att fortsätta spela Rögle tvärtom här då och nu möts ni. Ja, det är klart. Gå in, man har ju aldrig facit. Och det är klart att vi var jättebra igång och så men samtidigt så hade vi en stentuff match i Göteborg mot Frölunda och det började ta på krafterna och jag tror att i långa loppet så är ett sånt här uppehåll jättebra för spelarna och för hela SHL så att det kommer ut nya lag så att man kan ha en bra underhållning. Fredag kväll är det LLA och sen så är det Ängelholm kvällsmatch där 18.30, alltså mindre än 24 timmar från ni går av isen här. Är det flyg eller hur gör ni? Ja, vi kommer flyga ner på lördag så att det kommer bli en nästan som en Örebro-match. Det tar en timme ner till Ängelholm. Så att, vi kan inte klaga på förutsättningar utan det är toppkvalitet på det. Så att, det gäller bara att gå ut och givetvis handlar det mycket om att äta, sova och försöka rehabba sig så gott det går för att kunna prestera även på lördag. Slutspel varje kväll nu? Det är så, men det har varit en längre tid för oss. Vi känns som vi har varit tvungna att vunnit den där 7:e avgörande hela tiden för att vara med i det här racet vi vill vara med. Omstart här nu om några dagar, vad tänker du? Nej, det känns som att vi har någonting på gång att bygga vidare på. Så, nej, vi har några viktiga dagar nu framför oss med träning och så ska vi reda på fredag. Du har haft en ganska tuff säsong själv där med vart galad och så. Ja, precis. Jag tycker jag började bra. Sen fick jag några 2 skador tätt in på varandra som gjorde att jag tappade väldigt mycket. Men jag tycker jag jobbar med mer och mer. Så förra veckan var väldigt viktigt för mig att få mig att träna och det känns som att vi är på gång igen. Du bredvid Joel här nu då och det såg ut som det här på träningen också. Ja precis, vi hittar varandra mer och mer tycker jag och börjar förstå varandra lite hur vi tänker och så här. Så det är någonting att bygga vidare på. Matcher här då, Karlstad fredag och Ängelholm på lördag. Det är perfekt ju. Det är roliga matcher, väldigt viktiga matcher för båda lagen och så det kommer nog bli en tuff kamp. 10 matcher kvar nu innan slutspel. Vad tänker du? Nej, men en jätteviktig fas av säsongen och
Det som är bra egentligen att jag jobbar oss tillbaka så att det egentligen ligger i våra händer. Självklart, vi är inte inne i topp 6 nu, men rätt nära. Så de nästa matcherna, de är viktiga. Försvarsspelet, ni har tajtat till lite den senaste tiden. Om man tittar på början av säsongen, då var ni lite överallt. Så att det ser ju bättre ut. Ja, men absolut. Vi har ju egentligen tärpat på det hela säsongen. Men nu så tycker jag att det börjar sitta mer och mer. Och vi är starka där bak, och jag tycker att det är ett självförtroende framåt också. Att vi gör jobbet i egen zon, så kan vi försöka skapa lite mer offensivt. Och så en skön fredagkväll och en skön lördagkväll och två hockeymatcher. Vad tänker du, Rögle? Nej, men absolut. Tillbaka där vi var innan uppehållet nu. Inte komma ut segt. Det är viktigt att ha energi i början där och ja, ta de matcherna där. Det känns som att ett laddat gäng här. Vi har varit inställda på för jaga länge med det glappet vi hade upp till topp 6. Men det har funkat bra på slutet för oss, och jag hoppas verkligen att vi fortsätter på den vägen efter det lilla break vi har haft här. Ja, Sweden Hockey Games, för det är ju tre matcher. Vad tycker du? Ja, missnöjd skulle jag säga. Det är svårt att hitta någon riktig kemi. Vi hoppar runt, det försvinner lite folk. Folk kommer in sent och sådär. Nej, ingen superhit direkt, varken för laget eller för mig själv. Bra form för uppehållet här, och är ju verkligen med jakten på en topp 6 här då, ett direkt slutspel. Ja, verkligen. Ja, men jag sa det, vi har varit inställda på att få jaga länge, och vi insåg att det skulle bli jävligt tufft. Så att, läget är inget annorlunda nu, utan det är på jakt som gäller. Och Rögle gånger två här då, fredag kväll och sen match lördag kväll. Ja, precis. Det blir en riktigt bra start här för oss, hoppas jag. Det är tufft, de har inte så mycket att spela för tabellmässigt, men de har också en tuff tid framför sig och kanske en eventuell kvalserie. Jag tror inte de har gett upp helt heller, men de jagar väl mest att få tillbaka lite folk och få igång lite kemi i laget igen. Så att, nej, säkert jättedesperata, och jag hoppas att verkligen att vi kan komma upp och mäta oss med dem. De är bra på hemmaplan, vi har haft problem där nere tidigare, så att, det ska bli intressant. Tajta till försvarsspelet ju längre säsongen har gått. Någonting vi har tränat på också. Det är klart att så mycket nytt vi bara med oss in i den här säsongen, så tar det tid för saker och ting att sätta sig. Och många utav oss har varit här länge och spelat det gamla sättet. Många nya som har varit på andra ställen och spelat med ett annat sätt. Så att jag menar, det var ingen som lurade mig när de sa att det skulle ta lång tid. Utan det var vi i alla fall jag ganska förberedd på. Men känns som saker och ting börjar sätta sig allt mer här. Och hoppas att vi kan toppa formen ännu mer lite till här. Vad säger du om din egen säsong så här långt? Nej, det känns väldigt bra. Som sagt, det blir bättre och bättre. Det är det man vill åt lite också när man är ung, och så här, att utvecklingen går framåt. Det tycker jag de har gjort. Och, jag hade en väldigt bra JVM-turnering också. Så att, jag är väldigt nöjd med hur det har sett ut hittills. Du började med att bli draftad av Buffalo här i somras. Och då var det lite fram och tillbaka över Atlanten. Ja, nej, det var det. Jag bodde väldigt stort sett i Buffalo hela sommaren. Så jag var väl här. Åkte väl över i början på juni, tror jag, var hemma i början på augusti. Så att, jag hade en väldigt bra sommar i Buffalo och fick mycket hjälp av dem. Och, så att, det var väl en bra start på allting var det. Vad ser du om hösten här och rollen då i laget då? Nej, det har väl sett bra ut, tycker jag. Jag har fått mer och mer förtroende också och börjat fått en roll i powerplay och sådär. Jag spelar mycket boxplay och så att speltiden kommer mer och mer också. Jag har fått ett väldigt bra förtroende som jag är väldigt nöjd med också och tacksam för att jag får, så att det är bara att försöka göra det så bra som möjligt. Och sen JVM då, och efter det, då känns det som du har tagit ett steg till? Ja, så är det ju. Man får väldigt mycket självförtroende och mycket energi av att komma iväg och spela en så stor turnering som det faktiskt är. Och, vi var med och spelade medaljerna också. De matcherna är oerhört kul att spela, så att, det var väldigt nyttigt för mig att få den turneringen. Det var någon vecka här som du var Färjestads bästa, i särklass bästa spelare. Då fick du ett litet break där. Ja, exakt. Jag drog på mig en liten skala där och var lite dålig timing på den. Men när man får träna på bra och rea bra så brukar man kunna få en liten formtopp rent fysiskt också. Så att jag hoppas att jag kan få den nu under veckan som kommer, de matcherna som kommer. Och vad mycket pratar du med Buffalo nu då? Jag har väl kontakt med dem en gång i veckan ungefär, och vi har väldigt, väldigt tajt kontakt och regelbunden kontakt också. Så att, det är en bra kontakt vi har. Jag tänker på här, det här kan ju kanske, vi ska inte säga att det är, men det kan ju vara sista chansen för många att se dig här, det här som är kvar av säsongen. Ja, så är det ju. Vi får se vad som händer. Så långt fram är inte jag i tankarna än, utan jag ska ta de 10 grundseriematcherna som är kvar nu först, och sen får vi se vad som händer. Vi har ju ett slutspel framför oss förhoppningsvis också som vi ska göra bra, och så får vi ta det andra när det kommer. Vad tänker du om Rögle gånger två här då? Det är en väldigt bra match. Det är väldigt viktiga poäng för oss som står på spel om vi vill upp i topp 6 som vi vill, så att, det kommer bli en väldigt rolig back-to-back-serie att spela. Hockeyn är stor i Filipstad också. Ja, det är väldigt roligt att se att hockeyn är på tillväxt där också, så att, det är bra för byn.
tre landskamper i Göteborg här då, hur gick det? Jag tyckte det gick helt okej, det var lärorikt, det blir lite tuffare, lite större spelare, det är väl största skillnaden. Du var ju över Atlanten ett par gånger i somras redan där. Vad tänkte du där? Tänkte du från första början att bli spelare i Minnesota eller hur tänkte du? Nej, jag åkte väl bara dit för att se och lära och sen se hur det går. Liksom. Jag visste inte riktigt vad jag hade förväntat mig, det vet jag till nästa gång. Så att, det är klart att det var lärorikt för mig. Vad säger du? Du kommer tillbaka här då. Vad säger du om din säsong här i Färjestad då, så här långt? Nej, det är klart att jag spelar mer match på en liten rink än en stor ring, så det har klart varit en liten inkörningsperiod. Och det är ett nytt spelsätt för mig också. Det sätts inte direkt med alla sådana grejer också, men jag tycker det känns bra. Vi har vunnit mycket matcher och det har varit roligt att vara en del av det. Mm. Om vi tittar framåt här lite grann då, 10 matcher kvar i grundserien och sen ändrar ett slutspel eller play-in. Ja, precis. Det gäller för oss att försöka jaga de lagen som är över oss. Det känns lite som vi har det i egna händer. Om vi lyckas knipa en del matcher så tror jag det kan gå ganska fort uppåt nu när man får 3 poäng för en vinst. Liksom. Och din egen del då, det kan vara det sista du gör här. Du är ju uppfödd på Färjestad här, först långtappan som Färjestad. Det kan vara sista matcherna du gör här när säsongen är slut. Ja, vi får se. Vi har inte pratat någonting om nästa säsong, utan jag tar en dag i taget och försöker bara jobba hårt och så får vi se vad som händer nästa år. Vi vill ju här på sidan att du ska spela din bästa hockey här några sista månaderna här. Formen finns där? Ja, det tycker jag. Jag tycker det känns ganska bra nu när vi var med landslaget och det är en tuff liga liksom. Det gäller att vara redo varje dag. Spel idag då, blev John Persson här och Per Åslund och spela med Golars. Vad tänker du om omgivningen? Nej, det är alla oerhört skickliga hockeyspelare. Jag tycker vi är ett bra lag. Nu har vi 3 ganska stora pjäser som då kan försöka köra en del framåt, så jag tror det kan bli bra. Glimt Sports hockeyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Byggakustik, Jetpack och Tingvalla Trafikskola.